Utan hjälp och utan hov. Bland honom tog den inte. Ja. Yes. Han var äntligen på väg ut igen. Denna gången så är vi i en älv, eller å. Ska träffa Emil Lager och Micke Sassop Andersson. Riktigt vass fotograf och flugbindare. Emil är ju lika så bra folk att hänga med. Ska vi se vad vi hittar på idag. Kan det bli lite klickningar. Vädret är ju lite halvt ostabilt. Men det blir bra som fan. Här kommer han också. Tjenare! Hej, Martin. Ja, jag ser han är redan på den. Lägger av sig. Perfekt. Och kom här. Ja! Ja! Nej! Du får lite knorr på rullen där, ser jag. Så passa. Fjärde någonstans. Fan, vad inte det han var då? Ja. Vad gjorde du precis, Jensen? Jag visade Stockholm när varskapet skulle. Nu off-knappen direkt. Det var ju någon som sa att jag ska ta en dagslända, ta en dagslända. Ska sätta på en nattslända. Så gör man. Ta en dagslända. Men du missade ju på... Visa fram nu då. Stejkefisk. Stejkefisk. Vad man fiskar med då? Folk säger man ska fiska med smågrejer va? Äh. Du tog den lilla kläckan. Ja, jag tog den jättelilla kläckan. Men de är starka, men det var ingen. Nu ska jag komma tillbaka, kompis. Vänta. Håll upp den en gång. Sjöboröringar, starka som Sören. Trots att de är så här små. Skitkul fiskar. Whipped. Men nu ska vi ta en till. Kolla han här snyggingen då. Tjena. Utan fluga i den.
Ingen bjässe, men det är fantastiska färger på dem. Jag blev lämnat själv här ute. Jag hade med en håv från början av. Kolla de färgerna. Det är helt underbart alltså. Står här uppe i de strömmarna här. Nu står en riktigt stor en där ungefär. Men nu är det jag får den att ta.